Den är ditt paraply. Film time. Mm-hmm. Kamera. Det var kubbe. Jag ska nog ha lite mer sallad. Har du varit på balkongen nu? Det är så. Har ni sett The 70 Show när de gör sån här när de sitter vid ett runt bord och sen så filmar typ den andra och sen så pratar den andra så här. Sen så gör man så här runt hela bordet så här. Nej, jag kommer inte ihåg. Jo, är det inte då de röker hasch? Jo, precis. Ja. Men det gör inte vi. Det måste jag säga. Det måste jag säga i filmen att det gör vi inte här. Så tar du billigare lite hö eller någonting från landet. Ja, precis. Hörde ni om Trollhättan? Det var Trollhättan va? Eller var det Vänersborg? Trollhättan. Ja. När det hade helt plötsligt växte det en massa haschplantor. Ja, utanför kommunen. I kommunens rabatt. Det var ju inte så lämpligt kanske.